Yo, check this out real quick. It's your boy, Marcus Plays, and I am gonna real quick go brush my teeth. Well, I guess we're walking. I hate walking. Like 5 minutes ago, you hated flying. And it turns out I was right about that. Everyone locked and loaded. Not yet. Poor guy and I tried to help us. We're back. Ja, skynd dig. Vi ska bara spela kanske igen till 20 i 10 för jag ska göra låten också. Så, men hoppa in då. I have to have the volume from the speakers. So if it sounds weird, it's because of that. Det är bara joina Edvin, inte hålla på att skriva. Ja, du vet väl, hon vet väl att du ska spela, eller? Jag ser att du kommit in, så... Var med på en ban. Skriv att du kommer, kan möta upp en 10 minuter istället. En kvart. Halv 10 istället, för det var ju det ni skulle göra, va? Jesus. Oh,
Well, he was not even in the goddamn game. Huh, check this out. Grabbing first aid. I don't know if he is gonna be able to play with us today. Seems that he won't. Damn right, son. Oh hell no! I'm down! I knew that she was gonna hit me with the car. I'm saying she because that was too much rest. We need to shoot down that barricade! Yeah! Oh, fuck! Look out! Get down! Fuck you! Yes, right up ahead, boys. We made it.
Kuma. Ja. Hold up, I gotta heal. Vi kör bara den banan som kommer nu. Vi kör bara klart den här banan. Vi kör bara klart den här banan så ska jag göra låten. Okej. Thomas. I'm not bad. I did actually get some damage. This probably will be the short. Oh, fine. Especially if I can shortest the left red videos yet so far. Thomas. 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 Öppna inte dörren. Du ska få höra någonting roligt här. Okej. Nej. Thomas. Ja. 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 Thomas. Ja. Thomas. Ja. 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 Du hörde det va? Edlin är rövknullad! Tomma! Jaaa! Inne! Thomas! Ja. Through this jävla häls, vad jävel! Ja men hon sjöng ju Let It Go! Ja. Har du inte moddet på du eller?
Men om vi säger att jag har ja. Han där såg ut som en domare. Bögjävel! Ja. Come on! What's my back? Y'all? Nej, du din kackelacka! Gött i alla fall.
för hundar. Ja. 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 Thomas! Ja, ja. Jag har 4 hunters. Du är ingen. Jag har 3 boomers, du är ingen. Jag har en smoker, du är en. Jag har 2 chargers, du är en. Jag har 2 jockeys, du är 2. Jag har 4 spirits, du är 0. Jag har en tank, du är en. Jag har 17 special effekter. Thomas! Ja. Edvin, hör du mig? Hör du mig från andra sidan skärmen? Edvin? Ja. Jag tänkte, hur ordnade, skulle det gå nu då eller? Ja, jag tänkte sen imorgon vi kanske gör vid ett eller? Ja. Men jag tänkte göra en låt nu och så... Gå iväg du. Ja. Men så hörs vi igen väl och du får fan lyssna på oss ikväll. Ja. Hej du! Hej du! Goodbye people.